Hej allesammans och välkommen till 7:e dagen på min vloggmånad. Alltså tiden går fort. Nu. Vad? Jag drack precis ditt kaffe och blev förvånad igen. Så här är det, jag och Carvan dricker två olika kaffe. Eller vi dricker samma kaffe, men han har suketter i sin. Så jämt om man råkar ta den andras kaffe, då blir man Alltså jag kan ju dricka utan också, det är inga problem. Jag visste att du skulle säga det. Men det är så att man blir förvånad. Man får en chock. Nu är det så här att klockan är så mycket som 11:30. Och jag och Carvan ska mäta vårt kök. För vi ska ju på möte imorgon med IKEA för att planera vårt kök. Så nu så ska det mätas. Ta lite högre upp här skulle du vara. Ta den och lägga på här. På den där så slipper den bli böjd. Här vi lägger den här skitsamma va. 3 meter 87 cm. Ja, det kan du få ta. Sluta här igen. Ja, misstag. Jag sa ju det precis. Du drack det upp va? Jag blev missad. Det är fan precis 60 cm. Det är det är G. Jag är så himla B. Du har inte... Va? Bey, är du med? Bey. Är du med eller? Ja. Fast det emot. Gallali. Ta det mot den där väggen. Eller så gör man så här. Du tar den vad det var och så mäter vi härifrån. Min nagel. Tumstocke. Ja, här är den. Okej, okay, babe. Let me borrow it. Jag vet inte. Har vi glömt redan? Men jag kommer inte ihåg, jag tror du håller koll. 299, men jag sa ju det till dig, kommer ihåg det? Jag kommer inte ihåg. 299,5 plus 2 cm. 301,5. Jag har typ mätt klart, tror jag. Och vi ska äta frukost snart. Alltså det har inte blivit frukost på jättelänge. Så att jag är fett hungrig. Vi ska äta frukost och sen så ska jag iväg och handla. Jag ska göra en grej idag. Jag har precis sminkat mig lite. Jag och Carvan har ätit frukost. Han har gått till jobbet. Och jag tänkte ta mig till Kupolen och Arabacka. För att jag ska göra en jätterolig grej. Förhoppningsvis om det blir så nu. I så fall kan jag infoga en bild på ungefär hur jag vill göra. Det ska bli en present till min mamma. Hon fyller 60 år. Så jag är fett taggad. Så jag har tänkt att jag ska försöka hitta en sån här stålram idag. Någonstans. Jag vet att man också kan ta typ en rockring. Och spraya den. Jag vill helst hitta en vanlig ring. Någon typ av metall eller trä eller något. Så kan jag jobba ut efter det. Så jag ska gå iväg på lite shopping nu. Alltså det ska bli så mysigt. För att det är det enda missionet jag har. Inget annat. Utan bara leta efter det. Så jäkla mysigt. Så jag ska ta och tvätta mig lite. På mina vitala delar. Och sen så klä på mig någonting nice. Och sen drar vi till... Jag tror till Jula. Claes Olsson. Rusta. ÖB. Alltså någon av dem borde ha något liknande. Så tänker jag att vi går in på Fyndhörnan på IKEA också. Om det är så att de kan ha något där. Ja. Men så nu ser vi vad vi ska ha på oss. Dagens outfit blir keps ifrån Big Book. Tröja ifrån Junkyard. Byxor ifrån H&M. Och en handduk där, jag vet.
Tänka mig något så här liknande, fast inte med de här. Men med det här så kan man sätta upp bilder. Oh, vad mysigt. Vad mamma är det? Fin. Gud vad fint att göra så här. Sitter de här ihop? Oh, vad fint. Men så sätter man in egna bilder. Den här är verkligen ett alternativ. Om jag inte kommer på något annat. Eller om man bara skulle ta en sån här stor och fylla i en massa. Det var svårt att fundera på om man bara skulle köpa en ram och sätta i en massa fina bilder. Och kanske skriva något. Jag är tillbaka hemma. Alltså jag är helt slut. Jag är så hungrig. Grejen är det att jag var på Ikea. Jag var på Clas Ohlson. Jag var på ÖB. Jag var på Blomsterlandet. Jag var på Systrarna Grene. Jag var på massa olika ställen. Och jag hittade inte en enda grej som jag tänkte. Alltså jag tänkte ju den här stora cirkeln som jag pratade om. Så jag tror att jag får ändra idé helt enkelt. Och göra som en typ... Antingen den jag såg på Ikea med massa olika ramar. Och sen kanske lägga någon ljusslinga runt, tänker jag. Och sätta blommor på den också kan jag göra. Eller göra en vanlig fyrkantig tavelram med massa bilder i. Och så funderar jag på typ om man ska skriva någonting också. Gud, jag bara tänker och tänker och tänker. Men och jag önskar att ni kunde hjälpa mig nu. Men det kan ni inte. För att ni inser det här, då har jag antagligen gjort klart det. Så ja. Jag ska i alla fall äta nuggets och potatiskroketter. Så gott. Jag äter det ganska mycket nu. Jag gillar det. Så what the heck. Smickrande vinkel. Gissa vem som precis vaknade efter typ 5 timmars nap. Alltså ångestens morsa. Klockan är 9:15. Jag kom hem hit vid 4 någonting. Jag kanske somnade vid 5. Och sov sen 5, 6, 7, 8, 9. Alltså jag har aldrig nappat så länge. Och jag är en sån person som får sån ångest när jag gör det. Och jag... Jag vet inte. Jag var så trött när jag kom hem för att vi vaknade tidigt. För vi hade somnat typ 3 år. Och så vaknade vi ganska tidigt. Så jag var så trött så jag bara ställde... Så jag bara ställde alarm på 30 minuter. Men jag hörde inte ens alarmet. Och sen har jag sovit till nu. Så nu så ska jag bara sätta på någon bra film. Och typ bara chilla. För jag tänkte att det är inte bra. Jag pratade med Carmen. Jag bara, ska jag gå och lägga mig och försöka sova, somna om? Då kommer jag säkert vakna i natt. Och inte kunna sova. Så att jag kommer vara vaken lite nu. Och sen. Och sen så försöka sova lite senare. Så jättekul. Och en annan rolig sak är att jag drack precis saft innan jag somnade. Så jag är jättesöt i hela munnen. Alltså det är så jäkla obehagligt. Ja, jag tänker att jag ska försöka göra lite mysigt för mig själv för att ta bort min ångest. Får ni ångest när ni tar naps? Alltså jag har jättesvårt för att ta naps. För jag får sån ångest. Alltså... När jag vaknade från näpen och gick in på toa och så skulle jag tvätta händer. Eller jag gick på toa och skulle jag tvätta händerna och så tittade jag på mina händer. De var helt glittriga. Och jag bara, varför då? Och då insåg jag att jag inte tagit bort mitt smink. Alltså jag hade inte ens tänkt på att jag hade smink på mig. Så jag fick världens chock. Jag bara, varför är mina händer helt glittriga? Alltså jag var helt snurrig.
Jag ska tvätta mitt ansikte. Sen så ska jag lägga en läppmask. Jag har haft den jättelänge hemma. Jag fick den faktiskt... Nej men gud. Var det förra året jag fyllde år? Ja, det var det. Jag fick den av mina kompisar. Christian. Ja, förra året jag fyllde år, då kom de in och... på biblioteket. För jag pluggade ju till sjuksköterska då. Då kom de in till biblioteket på min födelsedag. Och sjöng för mig. Och hade bakat kladdkaka. Hade köpt något så ett jättefint kit från The Body Shop. Och bland annat den här läppmasken. Så jag tänker väl att det är på tiden att jag testar den. Och som jag sa tidigare idag så var jag ju torr om mina läppar. Så det är helt perfekt. Nu har ljuset lite bättre. Så jag ska lägga den här läppmasken. Så funderar jag på att lägga någon ansiktsmask också. Har jag något kvar av min peel-off-mask? Jag ska se om jag har något kvar. Alltså, det var en sån här lång grej som satt inuti ansiktsmasken och därför inte gick. Men nu tar jag min peel-off-mask ifrån Solution by Victus i mitt ansikte. Och det här är faktiskt min favorit peel-off-mask. Om jag ska välja någon peel-off-mask som jag tycker är väldigt bra. Det är för att den är väldigt skonsam. Och samtidigt som den är rengörande. Så det gillar jag. Peel-off-masker brukar vara så jäkla hårda. Så, nu är masken på. Okej, då lägger jag på läppmasken samtidigt som den här masken är på. Men gud. Jag tycker alltid att det här är så jäkla fascinerande. Man tar att man ska ta bort. Ser ni? Nej, men gud. Det är så cool. Jag tror att man var... Okej, jag kommer inte kunna prata nu så att ni förstår. Så här trodde jag att jag skulle göra. Jag orkar inte nu då. Alltså vad härlig. Nu har jag tvättat av ansiktet, alltså det är så lent. Mina läppar känns så lena. Ska jag ta mitt thermal spray från Babo i ansiktet. Och det här är bäst som vi. Hudvård är fan det bästa som finns. Alltså om det är så att man mår dåligt. Om det är så att man är trött. Om det är så att man är ledsen. Mycket saker. I alla fall som har med ångest att göra blir bättre av hudvård. Det är så att man har en ångest som inte är för intensiv. Jag mår alltid så bra när jag får hudvård. Alltså det är så underskattat. Alltså folk som inte prioriterar hudvård. Ni måste börja göra det för man mår så bra av det. Nu tar jag en ögonkräm ifrån Mizun. Som jag tycker är skön. Alltså ögonkräm är så skönt. Skulle jag vilja ta min hemp seed oil. Den är tydligen jättesvårt att få ut. Jag tog bara min hemp seed oil som jag älskar. Och nu är jag klar.
arms when you're ready. I'm here when you need me. I'm yours if you let me. Got it all, babe. Safe arms when you're ready. I'm here when you need me. I'm yours if you let go. Boy, loving is a safe. Det här är fan livets liv. Dricka iskallt vatten. Äta daim, Marabou. Kolla på film. Just nu sitter jag och redigerar dock, men jag ska kolla på film. Babylon-sjukan. Det är någon svensk, lite äldre film från 2004 som jag ska se. Nu har Karvan kommit hem och han har stekt korv till oss. Det är vegansk korv, of course. Den är svingod. Den här är från Anamma. Den är faktiskt jättegod. Och vi ska äta lite korv. Anamma, om ni vill. Sponsra. Sponsra för fan. Det hade fan varit fett kul. Vi ska äta korv. Och fun fact, jag äter min korv bara så här. För jag tycker inte om ketchup eller senap. Eller något sånt. Men den är så smakrik den ändå så att det blir gott ur också. Det smakar mer än vanlig korv. Ja. Klockan är väl typ 12:30 tror jag, eller 1 någonting. Så vi ska väl käka och sen lägga oss. Mysa lite bara. Ja, vi tänkte det. Nu är klockan väldigt mycket och vi ska sova. Så jag tänkte bara ta och avsluta vloggen här. Det är jätteroligt ljus och allting. Men tusen tack för att ni tittade på den här vloggen. Ni får det så jättebra så länge, så ses vi i nästa video, alltså imorgon. Hej då!